Då säger jag välkommen till den här videon. Nu var det väldigt, väldigt länge sedan ni såg någonting av oss här på YouTube. Och det har varit många frågor. Många undrar när kommer nästa video och så vidare. Och jag vet ju att Linda lämnade er hängande i luften sist, så att säga. Hon sa A men inte B den gången, och det här var ju alltså strax efter nyår som ni såg den filmen. Och det har varit på väg ut fler videor efter det. Framförallt en video med en förklaring på vad är det som händer, varför kommer det inte ut någonting här, hur ser vårt liv ut, alltså så. Och Linda har filmat en video som är klar. Det var ju ganska länge sedan, flera, alltså säkert en vecka sedan nu, som den var låg färdig, över en vecka sedan nära. Hon filmade den och klippte ihop det så långt hon kunde, sen tog jag över och så kollade jag igenom den, och så vi var överens i att vi väntar med den här videon, och jag kände att jag inte, vi var inte riktigt överens med förklaringen eller vad hon sa. Att, eller det är så himla svårt att berätta saker som blir känsliga, och då kände jag att när går man över gränsen på vad man ska säga, och jag kände att jag, det var lite snudd på, kanske inte då, men jag vet inte, men det hon började med, eller det som vi behöver berätta, det är att det här vårt liv har under en ganska lång period varit ganska upp och ner och ganska trixigt och sådär. Och ja, innan, vad ska man säga då, det är så svårt att förklara det här. Vi har ju haft om man ska se från början, för drygt 11 år sedan så började vi träffas, alltså 11 och ett halvt år sedan sådär. Och så hettade det till och vi blev en trio och så vidare, och vi har ju hela tiden levt i en massa, det har hänt jättemycket saker under åren, och det som det ena har avlöst det andra. Alltså först var det ju nykära, det var nyhetens behag, det liksom rullat på med det. Vi har startat företag, vi har drivit förskola, vi har fått barn, vi har flyttat, vi har rest. Alltså vi har avlöst varandra allting hela tiden. Och det här är ju någonting som ni har fått sett väldigt mycket av, de positiva delarna i vårt liv. Där vi hela tiden, det är så glatt och det är så bra och det är så fantastiskt och allt vad det nu är. Men det finns alltid en baksida på saker och ting, kan jag tala om. Och det är inte alltid så där glatt som vi visar. Vi har också visat er svåra stunder så också, men överlag så väljer vi ändå att visa det positiva. Och det är ju, tror jag, de allra flesta människor gör där ute. Man väljer att visa de positiva delarna. För under åren så har vi haft lite mer negativa saker som också har varit. Det är att vi har diskuterat en hel del saker. Det är svårt att vara tre i ett förhållande. Vi har väl känt att det var skevt, att alla inte med på det på samma sätt hela tiden, och svartsjuka mellan varven, ibland ingen svartsjuka alls, ibland mycket, och
Sen är det svårt att vara föräldrar och ha samma uppfattning. Det är svårt att vara chef och ha samma uppfattning. Driva företag och alltid ha samma uppfattning. Det är mycket som har varit saker som vi har behövt diskutera. Och väldigt mycket tycker vi väldigt lika om. Vi har ofta kommit bra överens kring många olika saker. Ibland så går vi fortare än man tror. Det är så att vi pushar varann och det har varit ja, så där. Det är väldigt bra. Men det är också varit mycket diskussioner, som jag sa, kring alla de här delarna, kring att driva företag, kring hur man fostrar barn, kring hur man är chef, kring många olika saker. Och här är det väl, ja, när man är tre, vi brukar få frågan om hur man löser diskussioner. Ofta så är det ju jag och Linda som diskuterar och Erik håller sig lite utanför eller så. Ibland är det Erik och Linda som diskuterar och jag brukar försöka medla. Men när man gör det, då känner man också ibland, ja, men då blir man på eller tar välj sida och så blir det inget bra det. En del saker som vi diskuterar är smått, det glömmer man fort. En del saker har varit väldigt stora och det är väl det som är ett, ja, det är bekymmersamt. Det är svårt. Vi har ju sista tiden haft mycket diskussioner oss emellan och det har också påverkats av andra faktorer. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det är svårt att alltid komma överens. Och jag vill inte smutskasta någon. Jag vill inte outa någon. Varken Erik, Linda, någon av barnen eller någonting. Utan det är liksom, det är saker inom familjen framför allt som har gjort att det här inte riktigt håller. Det har varit saker som har byggts på under åren och ganska mycket sista året och tiden, sist under hösten framför allt, så har det byggts på väldigt mycket för att det har varit saker inom familjen som är svår. Och jag vet inte, jag kan inte säga så mycket. Det säger jag kanske be men inte se i den här videon. Därför att jag vill inte outa någon. Jag vill inte liksom, det får inte bli kränkande för någon. För jag skulle kunna vräka ur mig hur mycket som helst om allt möjligt. Likaväl som det skulle också Linda kunna göra. Eller Erik kunna göra. Men vi måste hålla det här snyggt. För det är inte schysst mot varann. Även om man är osams, så det inte är schysst att vara jävlig med varann. Så då håller vi det fint och så försöker vi liksom i allting komma överens. Men det jag tänker att vi måste släppa eller droppa i den här videon för att vi ska kunna gå vidare på något vis med allt vad det nu är. Så anledningen att vi inte har filmat och inte lagt ut någonting är därför att vi bor inte tillsammans just nu här. Där runt nyår då hände det saker som gjorde att jag bara, nej men nu måste vi göra någonting åt det här går inte. Jag sa att jag inte vill det här längre. Av olika anledningar. Vi måste hitta någon annan lösning som fungerar för den här familjen. Och det är inte att vi bor tillsammans. Och att vi inte lever tillsammans som vi har gjort förut. Därför att det inte
det funkar inte. Det går, det, nej, det är saker som gör att jag känner att det inte funkar. Och därav så har det också varit väldigt kaotiskt hur vi ska lösa saker och ting. Och det har gjort att vi har inte filmat, vi har inte lagt ut någonting, vi har inte orkat hålla på med det här så mycket. Vi har nog svårt att försöka hitta lösningar, att försöka komma överens, att försöka göra någonting av det här ändå. Och idag är det den 16 januari, det hade liksom gått ganska många dagar. Och först nu känner jag att jag ens tar fram kameran och filmar överhuvudtaget. Jag sitter i bageriet och det är väldigt lugnt idag. Det är tisdag, det är veckans sämsta dag, om man ska säga det så. Så att därför tänkte jag att jag passar på nu och filmar en liten sekvens här. Och jag vet inte hur mycket jag ska berätta för er nu, saken i det här, alltså det är ju, det är svårt att berätta något när man knappt vet själv hur saker och ting ligger till. Men jag kan ju säga så då att vi har tagit hjälp. Vi, oavsett läge här nu då, så är det väl alltid bra att ta den hjälp som man kan få. Och jag känner i det läge som vi är nu så vill jag ha hjälp för barnens skull, så att de kan må så bra som möjligt, så vi har kontakt för dem, för att de ska få någon att bolla med och prata av sig med, tala om sin åsikt och känna. Alltså, man får inte glömma barnen i det här. Det tror jag annars är lätt när man hamnar i en separation, att barnen får bara hänga med. Men här känner jag att vi är duktiga som ändå tänker att okej, barnen behöver faktiskt mycket hjälp i det här. Och då, för vi har ju barn i åldrarna från 4 år och uppåt. Liksom. Det är, finns ju ganska många olika sätt som behöver, det här behöver göras på. Att Ture som är 4 år så är det ett sätt man behöver, behöver hantera, medan Moa, Isabelle, Elliot och Alexander som är liksom 14, 16 och 18, alltså där är det ju ett helt annat sätt. Så Oscar som inte bor hemma, han känner att han inte har kontroll på vad är det som händer egentligen, så han har vi också pratat med. Men vi har tagit hjälp för barnen att vi ska, de behöver må så bra som möjligt. Som vuxna har vi också tagit hjälp. Det finns ju olika instanser som hjälper till med olika saker. Till exempel hur man ska lösa saker med boende och så vidare. Och hur ska vi tänka kring det. Sen hur ska vi vårda relationen även om vi inte ska bo tillsammans. Hur ska vi komma överens kring hur allting ska göras. Alltså det är så jäkla mycket att tänka på. Så, och så vet man knappt själv vad man vill. Eller, ja, jag vet inte. Det är svårt. Men i det här nu då så, som läget ser ut så kommer Erik och Linda fortsätta bo tillsammans. Vad jag har förstått det som av dem. Ja, det är väl bra på så sätt. Men ja, jag vet inte hur mycket jag ska gå in på någonting. Vi kanske borde få säga vår mening allihopa. Jag kan ju bara tala utifrån mig och jag vill inte säga för mycket. Men vi är väldigt osams om en del saker. Det kan jag säga.
Men vi är också eniga om en del saker. Och vi samarbetar, eller vi måste ju samarbeta såklart kring allting och försöka få det här till något bra. Det som är just nu är att vi har delat upp oss alla. Alltså, jag har sovit några nätter hos min syster och de har sovit några nätter hos sin, eller hos Lindas mamma. Och så har vi bott i huset om vart, alltså sådär. Men vi kom också fram till att nej, men för en akut lösning som funkar nu är väl ganska bra. Så att vi har hyrt en lägenhet som ni kan få se sen. Inte i den här videon, utan det kommer bli sen. Men det som jag tänker med det här är att vi kanske kan tala om att vi är eniga kring, alltså vi är ju företagare, vi har bageriet, vi har sociala medier, vi har de här grejerna som är företagsgrejer, och där kommer vi fortsätta att jobba på tills vi är vidare i alla fall. Och så får vi se vad det blir. Sen har vi allting som är privat. Och det känns inte som vi kan bara riva upp allting så, och så se vart det landar. Utan vi försöker göra lite, vad ska man säga, saker måste få växa fram. Eller vad ska man kunna säga så då? Att vi skaffar den här lägenheten som en akut lösning. Vi har huset och så måste vi fundera på vem bor där, vart och när. Men barnen ska bo kvar i huset för att de inte ska behöva bli påverkade i onödan av detta. Så att det är ju lättare att vi som vuxna flyttar på oss än att vi ska flytta på alla barn. Det är vi eniga kring, och sen är ju det en lösning som är nu, precis som allting annat. Och så får man se var det hamnar. Så att vi går in i ett helt annat än vad vi har varit innan. Och ni kanske vill hänga med på den här resan. Vad ska vi kalla det för? Alltså att följa oss i vad som blir något nytt. Hur än det är, så är vi en familj som är kopplad till varandra. Och polyfamiljen lever vidare i en annan form, kan man säga kanske. Vill ni vara med på det, så kommer ni få vara med på mycket känslosamma stunder på ett annat sätt. Vi kanske kan hjälpa till att stötta varandra, kanske genom vår dunkris. Kanske har du något tips till oss. Kanske det här med separation, med barn, med hus, med hur gör man med allting för att det ska, alltså, det ska gå så bra som möjligt. Kan man vara sams eller kan man inte vara sams? Kan man gå vidare som vänner eller kan man inte det? Alltså det. Sen så är ju det så jäkla svårt att säga då, vart är vi om ett halvår. Men just nu är vi i kaos. Det kan man säga. Vi är i kaos, och det är här. Det är för mycket för att vi ska ha orkat de där sista 2 veckorna. Då har vi ju inte orkat någonting. Men vi gör det inte längre än så här den här gången. Skriv gärna en kommentar. Vill du hänga vidare med oss? Ska vi fortsätta filma? Jag tycker det är roligt att jobba med det. Jobba med YouTube, jobba med er. Så att i någon form så vill jag fortsätta med det. Men ja.
Nu vet ni läget i alla fall. Varför har vi inte lagt ut någonting på länge? Det är för att vi är kaos. Vi bor inte tillsammans. Vi har inte haft så lätt att samarbeta. Vi har inte haft så lätt att diskutera. Det har varit skit och piss och hårigheter nu ett tag. Så är det. Men. Nu tackar jag för att ni har kollat på den här videon. Och så prenumererar du på kanalen, tummar upp den här videon och så skriv en kommentar och häng vidare här nu då med oss och se vart vi landar. Ha det bra så länge.